det, eller hur? Ja, det är det. Och då måste man ju... För tredje året i rad! Varför då? Köttfärssås och spaghetti är en rätt som väldigt många tycker om. Det är lätt att laga och du kan variera det i all oändlighet. Ja. Alla har sin egen lilla hemliga ingrediens, eller hur Peter? Just det. Gladast av alla blev ju Peter när det blev köttfärssås och spaghetti. Det för oss osökt över hit till köket där jag har tagit plats för att göra en egen liten köttfärssås som man kan göra både för barn, varsågod att stå här, och för vuxna. Och det är såsen som är liksom vuxenavdelningen. Man börjar som vanligt, man låter löken ligga på nedersta avdelningen i bastun. Det vill säga att den får svettas så där långsamt. Och så har man haft i den ett tag så här. Bzzz, nu har jag inte satt på någon värme här för... Det hade varit konstigt. Så har man haft i löken och gjort den svettat, tagit undan den. Och sen så efter det så tar man och fräser lite köttfärssås. Nej, man fräser lite kalvfärssås. Man byter ut köttfärsen mot kalvfärs. Och sen så drar man ihop allting till den här. Så fast det är lite... Ja, men den gifter sig väldigt bra med det som man ska ha i där. Och jag tycker det känns lite lyxigare att bara få säga kalvfärs istället för köttfärs. Så sån är jag. Går lika bra med kalkonfärs eller vanlig köttfärs. Det får man prova älgfärs också. Eller älgfärs. Man kan ta vilken färs man vill. Men det är prisskillnad kanske på de här olika färserna. Just det. Men nu fick jag ju låna lite pengar av dig när jag köpte den här kalvfärsen. Så att den här gången gick det bra. Och tricket till den här grejen är sen att slänga i kanske en... Två, tre eller ännu mer om man vill det. För jag tycker det är gott när det är pestosmak. Ja, 3 till 5 skedar pesto. Och sen så häver man i... Röd pesto. En eller kanske 1,5 eller 2 får man själv välja. Grädde. Och sen låter man det här puttra ihop tillsammans med vanlig hederlig salt. Och du är sån som lagar mat med hela kropp. Det är och så tar man lite svartpeppar på det. Så låter man det puttra en halvtimme. Och det kommer jag göra sen. Och så kommer vi tillbaka och så låter vi Mikael Sandström, vår doktor, smaka av det här. Det där såsen tycker jag är barnvänlig och god. Ja. Och sen så gör man då själva toppingen på det för att det ska bli lite mer vuxet. Man fräser eller bryner lite purjolök så att den blir god. Man slänger i lite krossade tomater, ungefär en sån här förpackning. Och sen så slänger man i lite... vitlök som man har kört tillsammans med purjolöken där. Mm. Och sen ska man ha vatten, har ni inte gett mig, men vi låtsas att vi häller i 1, 2, 3 matskedar vatten ganska också. Ganska mycket vatten. Ja, 3 matskedar bara. Och sen så skit kanske i vattnet, gör en moffig. 2 delar balsamik. Och så låter man det här puttra ihop tillsammans med lite svartpeppar och lite salt. Och sen så reducerar man ner det här till en tredjedel ungefär. Mm. Och sen så går jag vidare vid 9:45 och berättar hur man ska spisa det här. Kan det vara något? Ja, det är fantastiskt. Att du har ju liksom en ongoing karriär som tv-kock, känner jag. Och sen har jag ändå inte pratat om parmesanen som är själva sältan på det söta och på det syrliga. Så har vi alla tre grejerna där. Lägger vi ut den här på recept.nu nu, eller? Jajamän. Peters egna köttasås, för så heter den när det är Peters, den ligger på recept.nu när som helst under dagen. Tack snälla för att du kom hit och berättade om Svenska Hems favoritmat. Ja. Nu ska vi upp till nyheterna. Ja, åker vi upp till nyheterna. Ja. Mm. Och nu ska du få mat. Jag får säga tack för idag, men vi måste sy ihop det här med Sveriges vanligaste vardagsrätt, eller hur Tilde? Ja, så här är det. Jag kan berätta vad det här handlar om. Sveriges vanligaste, populäraste, mest älskade vardagsmat. En lista på de 5 främsta rätterna har vi fått. Och på första plats låg Peter Gides absoluta favoritmaträtt, nämligen spaghetti med köttasås. Och det här är kalvfärsköttasås med lite reducerad tomatsås på toppen. Och sen så ska det vara parmesan längst upp. Till du får bara tomatsåsen. Ja, jag tar bara tomatsåsen, men vi måste smaka. Mikael, du och får Mikael, lite, vad du gör, säg att det var gött. Ja. Så, det luktar väldigt gott. Men jag är smart nu, ni får resultatet efter sändningen är över. Mm. Vi börjar. Mm. Det var gott, ja, det är bra. Jag vet det. Tack för idag, missa inte efter 10 med Malou. Det var gott. Ska dra ihop den så här. Så. Det är så.